Okej. Hej alla och välkommen till en ny liten uppdateringsvlogg. Jag har börjat nu att tänka ganska snabbt på det där mitt streamande och de här sakerna. Att där kommer jag att fortsätta med det. Och jo, jag kommer att fortsätta med streamande och lagande av YouTube så länge som jag lever ända ner till graven. Så det där, jag hade tänkt nu att det där jag vill utvidga min lilla det där sociala media. Jag skapar en Twitch-kanal, jag har skapat en YouTube-kanal, jag skapar en Twitter, Instagram. Men nu tänkte jag att nu kommer vi till den här stora frågan att vill ni att jag ska skapa en community Discord-server till mig och till min baserad till Twilight Dragon? Så då skulle den heta något på Twilight Community Discord ungefär. Och jag hade det där tänkt lite långt att det där hurdan Discord ska jag ha? Och jag har lite det där sån här layout som ser ut så där. Och jag har inte nu slutsatt det och det där lagat ett spik och sagt att så här ska det se ut. Utan vi kommer igen att det där utvidga den ganska snabbt. Och det där att om ni vill se mig att jag ska laga den public, så kommer jag att sätta länken i nästa uppdateringsvlogg eller i streamen så ni slipper in och kolla via ett utropstecken DC kan ni skriva i chatten och då får ni länken. Men då måste jag få ungefär 4 likes på den här det där videon för att jag ska det där godkänna den där lilla Discorden till mig själv. Och andra saken. Jag tappar alla mina Christmas livestream, det där layouts. Så det blir ingen Christmas livestream, ungefär. Men ja. Så det där, jag kan inte göra mer Christmas livestreams. Det blev ett, jag måste avbryta det, tyvärr. Så det betyder att det där att jag kommer att fortsätta sätta tillbaka till min vanliga layout. Och det där, jag kommer inte att mer ladda upp på YouTube mina livestreams. Utan de finns kvar på det där Twitch som ni kan kolla sen. Men tyvärr, det är bara prenumerationerna. Prenumererade personer, subscribade personer som kan se de filmerna. Jag hade också det där tänkt också att hitta på något så kallat att om jag kommer att spela på något annat spel så måste jag hitta på något att det där, ska jag göra det här, ska jag spela på Minecraft bara eller ska jag hitta på något annat. Såklart så ni får ju berätta sen i community Discorden om ni vill se mig göra olika spel men vi får se hur det går. Sen märkte jag att jag har massor med droppade frames, förlåt tyvärr det ser läggigt ut och dåligt. Men jag försöker att kolla med den här. Men det slutar den här lilla uppdateringen. Om ni vill se att jag ska göra mer så kom ihåg att ge er like och skriv något roligt i kommentaren. Och vi syns i nästa episod. Hej då!